Så idag söndag så har det varit en avslutande sjuårsfinal. Sjuårsfinalen är lite speciell på det sättet att den döms både som ett regelrätt dressyrprogram med punkt-till-punkt-bedömning och med gångartsbedömning och fempunkts. Och poängen med det här protokollet är ju att man ska både belöna de hästar som är långt framme i sin utbildning och som är lydiga och fina, men inte tappa gångarts. Det är trots allt ett avelsmässkap och det man ska premiera det är goda gångarter. Men med sjuåringar så kan man inte bortse från utbildning, det kan man till de andra klasserna heller. Men i alla fall, det fanns en segrare och den var ganska självklar. Jag menar, säger man om 5% marginal till tvåan. Ja, Andreas Hellstrand och Jovian. Det är en kaiser, en häst som var smakig. Jag nästan inte har sett. Det är en sak att unga hingstar 5-6 år briljerar sådär, men när de även gör det upp i ett program som är ungefär på Sankt Georg-nivå, då är det faktiskt ruggigt imponerande. Och det var det idag. Andreas red i kvalet till spöregn. Idag i finalen så fick han kanske inte lika intensivt, men han fick samma regn. Och han fick det även under ärevarvet och sådär. Det har regnat mycket på Andreas hälsan. Men solen skiner på honom och hans ridning numera. Och Jovians rad var 10 för traven, 10 för perspektiv. Och sen har de dragit lite här och där. Och anledningen till att ändå då blir 89,136%. Det är ju för att i de här andra betygen punkt punkt så har han fått så fruktansvärt högt därför att rörelser och annat var så väl utfört. En rolig överraskning för mig var Nanna Skådeborg Merald med Blue Horse Touch of Olympic, en vallack från stuteriet där Nanna arbetar sedan många år, som var en häst väl på väg upp i klasserna. Den ser ut som den är som gjord för en Grand Prix. Det är tyvärr bara en vallack, eller bara, men det är en vallack så det blir en sporthäst och inget annat. Men jag hoppas Nanna får ha roligt med den en bra tag framöver. Kanske tycker Katrin Dufour det är lite träligt att hon inte själv red Eternity som hon har utbildat och så under flera år. När nu är Anne Mette Strandby Hansen som är beredd hos Hellstrand Dressage där Katrin Dufour också arbetar kunde svepa in på unghäst VM med Eternity och ta en bronsmedalj. Hon har alltså tävlat honom 0 gånger innan den här omgången. Hon har ridit kvalificeringar i Danmark som inte är officiella tävlingar. Och de gjorde väl skäl för sin plats genom att få väldigt fina poäng. Och Eternity är en son till Escolar och det syns hela hästen liksom stämplad Escolar. De är otroligt lika sin far, många av de avkommorna. Och det är ridbarhet. Och så är det ridbarhet. Det är inte stora flashiga gångarter, men det är ridbarhet. Och det är otroligt roligt att se. I den klassen så fanns det också ett svenskt intresse i form av Springbank 2 VH, SVB Ingsen. Och han blev med sin nya ryttare Jara Reichert 12 på 76,979%. Och det har i sociala medier glunkats lite om att Jara Reichert som har köpt 2 väldigt namnkunniga hingstar, Valverde, NRV och Springbank, inte gör det så bra som tidigare ryttare. Och att det är inte så snyggt att se och så vidare. Då får man ju komma ihåg det att vem red Valverde innan Jara Reichert tog till? Jo, det gjorde Eva Möller. Vem är Eva Möller? Eva Möller är en av Tysklands absolut bästa unghästryttare och beridare som har varit hos Tjockemöl i många, många år, numera Hellstrand. Och hon är otroligt skicklig och hon kan, jag ska inte svära på det, men hon kan förmodligen bära runt vilken häst som helst till en hög nivå. Så pass duktig är hon.
Betyder det då att Valverde inte är en bra häst? Naturligtvis inte. Han är en jättefin häst, en fantastisk gångartingst. Men att tro att en ryttare nästan vilken som helst som inte har den rutinen och erfarenheten ska kunna ta över och rida på samma nivå. Det tar tid innan häst och ryttare har ridit ihop sig, och det tar också tid innan man vänjer sig vid den press och den nervositet som ett sånt här mästerskap innebär. Det är få förunnat att ha sådana tävlingsnerver som till exempel Jeanna Högberg har och Eva Möller har och Andreas Hellstrand för den delen, som kan gå in och göra det här. Om så Oskar går ner på banan så klarar hon det. Jag tyckte kanske att Springbank så finare ut tillsammans med Severo och tillsammans med Bettina Jägergrensen. Det är fullt möjligt. Tyckte jag att Springbank så ut och lida av att ha lilla späda Reichert på ryggen? Nej. Hon red honom med slakande stångtygel nästan hela tiden till kandaret. Och de hade lite sådana små missförstånd som det kan bli. Och om man inte är sånt fullblodsproff som de allra bästa ryttarna här är, som vi faktiskt får se många av, så är det faktiskt fullt lovligt att göra sådana misstag. Det är utan att man ska bli hängd för det. Och eftersom detta är en sport som snurrar runt på pengar. Det är en sport och en bransch som är otroligt driven av att pengar snurrar runt och håller hjulen igång. Det är inte som hoppningen där man kan luta sig, ens när man kommer upp i klasserna, kan luta sig mot många starter och många hästar och sånt där. Dressyr är en liten udda sport, och att det är så många som satsar, det beror på att man kan få omsättning på sina satsade pengar, att man kan få tillbaka genom att sälja och så vidare. Så ska man då aldrig sälja till en ryttare som inte är superetablerad? Klart att man måste göra. Klart att man måste göra. Man måste kunna få bra betalt för en fin och fantastisk individ, för att de pengarna går tillbaka in i avel och i andra satsningar på nya hästar. Money makes the world go round, och det är ingenting som dressyren eller någon annan sport kan ändra på. Det är så det är. Och jag för min del är glad att uppfödare och hästutbildare kan få tillbaka sin nedlagda tid, svett, blod, svett och tårar många gånger, genom att sälja till de som har mer för. Jag tror inte de hästarna får det dåligt. De kanske inte glänser på banorna så som de hade kunnat gjort upp till sin potential. Men helt ärligt, hur många av oss som rider kan få våra hästar att leva upp till sin egentligen inbördes potential? Det räcker väl för de allra flesta av oss att se oss i spegeln. Det är inte så många av oss som skulle kunna rida in på en 12:e plats i världen. Eller 11:e och 12:e plats som man räknar med att göra Reichert kom med Valverde och Springbank. På hästar som hon inte har haft hur länge som helst. Fler göra Reichert åt världen, så kanske uppfödare kan få det bättre. Tack för mig!